Tjena! Jag kan knappt få tillbaka andan. Alltså, oh my god, vilket pass jag älskar det. Jag är typ så skakar, är typ hög på endorfiner. Jag är så fysiskt trött som det kan bli, men så mentalt uppstirrad så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Okej. Jag sprang typ på löpbandet i typ 20 minuter innan. För jag gillar att visst, alltså passen var en timme. Jag kan inte tänka. Passen var en timme och visst, man blir ju varm, men det är alltid skönt, och jag tycker om man är uppvärmd innan så kan man ju ännu mer genom hela passet. Och så ja, det är alltid bra att träna lite mer kondition. Vilket man vet ju att man alltid ger 100% på passet, men tränar du innan, då blir det där passet väldigt, väldigt jobbigt, och det är det ska vara ju. Man ska verkligen komma, alltså i sista låten, jag bara kollar på min puls, alltså jag bara 186, eller nu på 190, jag bara, alltså snart är jag på min maxpuls, mitt hjärta. I alla fall, nu är jag helt glömt vad jag typ skulle säga. Ja, det ser ut som jag typ har duschat, men det har jag inte. Jag är jättesvettig. Som tur då, som den här tröjan, jag älskar denna. Den är från en Reebok. Så har man öppet här, så det fläktar. Det är jätteskönt. Ett träningstips för mig. Om man styrketränar, gud, jag måste äta. Ett träningstips från mig. Om man styrketränar och sånt. Så det man gör ju är att man bryter ner musklerna. Och som kanske många vet, behöver man proteiner för att bygga upp dem igen. Så man säger ju att, alltså jag är inte så jättemycket för proteinshakes och sånt. Jag prövade det och jag fick en dålig erfarenhet, för det jag hade jag får fortfarande gåshud. Den var inte god. Absolut inte god. Och är det så att jag tycker liksom att jag är så uppstirrad efteråt, och äter jag då börjar jag må illa. För ja, min kropp har inte tid, och mitt blod överallt i kroppen, och den har inte tid att gå ner till magen. Vilket så att jag får mer ont i magen och orolig i magen och sånt. Jag tar en proteinbar. Visst, jag kan göra det i lugn och ro lite så, men det är faktiskt inte så jätteviktigt att det kommer inom 30 minuter. Jag pratar med någon, det är olika vad man säger. I alla fall, en sak som jag hela tiden trodde, man ska äta protein efter. Och jag och min syster, när vi tränade, vi bara, massa ägg efter träningen och sånt. Men jag läste att grejen är att det tar för lång tid för kroppen att bryta ner ägg. Och då är det inte ens lönt, då är det inte proteinen, alltså innan den har bryts ner så då har redan den tiden gått, och då behöver man inte pressa i sig massa ägg. Däremot en sak man alltid kan göra efter ett stort glas mjölk. Och nu är inte jag laktosintolerant och sånt. Jag vet inte hur de som är laktosintoleranta, det vet jag inte. Men de som är det, eller de som inte är det i alla fall. Så ett stort glas kallt mjölk bryter direkt, eller det kommer direkt ut i kroppen. Och jag vet inte om det är bara jag, för att jag vet inte om det är på grund av att jag spelar fotboll och sånt. Men det jag gjorde direkt efter när jag kom hem från fotbollsträning, det var ett stort kallt isglatt mjölk och så typ knäckebröd med ost. Alltså det är det godaste som jag kan finnas. Så det var en positiv. När jag cyklade hem från träningen, jag var så genomsvettig. Jag bara, det där stora glas mjölket, det vill jag ha. Just för att det släcker, alltså vatten, man har ju druckit vatten hela tiden, och därför är det skönt att ha någonting annat. Alla gillar inte mjölk. Det där är lättmjölk. Jag gillar inte annan slags mjölk. Jag tycker det smakar för mycket grädde. Men ett glas mjölk är ju jättebra. Så nu tror jag måste duscha. By the way, vad står det på min klocka? 1000, inte för att jag bryr mig så, men 1128 kalorier. Det är en hel pizza. Så att, i vanliga fall brukar det ligga på runt 600-700. Alltså jag mest har den här klockan just för pulsen. Just för att kunna visa sen hur min puls har förbättrats och hur min syreupptagningsförmåga och sånt förbättras. Men ett kilopass alltså.
Så det är skitbra. Nu ska jag sitta och babbla och jag känner att jag är helt yr i huvudet. Så jag måste få i mig mat och jag måste duscha. Och sen ska jag bara crasha på soffan och inte göra ett skit. Det ska jag göra. Sen kommer jag inte kunna vakna imorgon, märker jag. Alltså jag måste verkligen lägga mig till det, för att annars kommer jag inte kunna... Herregud, jag är yoga imorgon! Jag kommer inte kunna stå upp. Det är en annan historia. Det var allt från mitt tips. Nu måste jag chilla ner.